Åh, ja, fan. Ska man ta sig en Bertil? Ja, jag har tagit två redan. Ah! Utan att säga te. Jag dricker Russian Earl Grey grädd. Med grädde, eller vad sa du? Nej, det är gräddsmak. Du vet, det är grädd. Det är gräddte. Ska du verkligen ha mer grädd i ditt liv? Ursäkta? Vilket jävla påhopp! Ska inte du banta lite, Niklas? Känsla av att det här kommer att suga. Kjara, kjara, mia. Kjara, kjara, mia. Den, den, dim. Detta är Niklas och Snoffs favoritrace. Japp, men Niklas, nu får vi hem detta. Niklas. Ja, kan inte du köpa en sån här bil på riktigt, alltså? Ja, du, jag sitter och funderar på det. Var ligger de på? Kolla på blocket var de ligger på, Teo. Ska jag kanske köpa en imorgon? Imorgon. Och detta kan ju bara bli ett jävla helvete. Åh, herregud. Vi ska in här, boys. Vi ska in här. Yes. Jag ställer er. Ja, okej. Okay. Kolla till höger. Det är en snöman. Wow! Snuffy! Ja! Du gjorde det med vilja! Du gjorde det med vilja! Jävlar, vad den slog in. Vilka jävla järnrör där. Fan, vilken fart jag fick. Du och din rosa jävla bil kan dra åt helvete. Jag ska köra det ett hållet nu bara för det. Hur är en homofob också? Varför är det? Helvete vilken smala däck bilen har. Vet du vem som har rosa bilar, Niklas? Det är sen gammalt. Är du dum i huvudet här, då kan man dö. Hur jävla lång är den här banan? Oh fuck you, Danny. Jag står inte... Hallå, ja. Det var en checkpoint i mål. På vart håll. Ska du lägga dig i vägen? Åh, jävla! Åh, Albert, jävel! Och jag såg att du siktade på med din lilla kul. Nej, jag undvek ju dig. Ja, men du... Stop doing the dirty with me. Jo, men din första reaktion var att han ska dö. Ja, lite. Ja, Niklas. Kjära, kjära. Åh, oh, en sån här bil vill jag ha. Vilken tur man har. Åh, jävlar, är det Karl som är långt upp Du blir träffad av den! Nu ryckas i bugen. Nej, du, det är en jävla amerikanerping. Punk. Nick, jag har ju fan en tysk flagga, jävla nazi bitch. Tysk. Runkrock. Runkrock. Är det Rammstein, eller? Ja. Åh. Runkrock är inte lönt. Ja, men Albert! Så jävla äcklig. Om Rammstein börjar med sån Linkin Park, då blir de Rammstein istället. Rammstein? Nej, men... Snälla! Snälla nej, snälla! Please no! Snälla nej! Please have mercy! Jävla mobbar du, Albert. Är Albert med skotteflaggan? Jo, Albert. Oh my god! Once! Och sen har jag inte kunnat komma förbi väggen av monster trucks. Nej! Jim! Tack för visad förståelse. Jag har nöd. Alltså, här jävla skit. Vad fan vill du? Nej! Albert! Albert! Fuck you, Albert! Fuck you! Yes! Yes! I live! Och nej, Stronik! Åh, jävlar! Åh, gud! Ja, men för fan, alltså. Helvete, de... Det pansrade bilarna är dryga, alltså. Kan du hoppa där? Vad i helvete? Men vem är det som kommer här? Det är Carl. Flipkar. Tjena, Kalle. Dig, Viva Espanja, bitch! Nej! Nej! Viva Espanja! Så alla ni fått köra monstertrucken mot de här sketna bilarna. Så nu är ni såna jävla flippers. Så bara, ja, flyger man direkt. Hej då. Tack så mycket, Tim. Vi ses. Och så lyckas Albert knöka. Nej, Danny, fuck alltså. Nej, kom igen. Landa på asfalt. Vi är nere då någon gång. Tim! Vad är det? Klarar du dig? Ja, det blir snart Tim out på dig, alltså. Tim, din... Nej, men din jävla... Så... Kom på den lilla bilen. Så lite knuff i rumpan. Fan, vad håll. Hallå, du jävla vidor, Knut.
aldrig arg annars. Bara vänta här. Jag är världens lugnaste människa. Nej. Det här jävla skitet alltså. Nej. Koka! Nej. Det är vi inte. Jag klarar mig. Nej! Nej, nej! Det är du och jag, Alfa. Jag hänger också på er, boys. Fuck you. Bered väg åt mig. Thank you, Danny. I owe you my life. Det är snö här, Niklas. Var rädd. Lägg på vintersulorna. Åh, Danny! Jag tror den här kubanska jävla pimpmobilen har vintersulor. Helvete. Nej, men det alltså ligger lite cigarrer i handskfacket. Oh, gör det! Snoffer din jävla! Det här är inte bra, det här är inte bra. Ja, du är inte min vän. Nej, jag bara fokar. Fokar. Bara fokar. Albert! Åh, oh, ja! Lägg ner den igen. Wow! Där kommer flipper. Kom on, flipperino! Låt mig komma in! Ah, men för fuck sake! Jo, Niklas. Alltså, Albert. Alltså, det är stora jävla lastbilar. Jag vill ha dem! Någon flipper. Vad fan. Fan, kunde man köra på vänstersidan? Nej, men för fan. Alltså, det krävs en jävla lite fart för att man ska bli snurrad ur den. Kom. Jag var ju den enda som körde i gipen av alla. Eller visst att de som ligger först har övertag gentemot de som ligger sist. Jag har en slags... Den lilla knuffen! Akta, Karl, jag ska bara köra för dig. Jag ska inte knuffa. Jag ska vända där, ni väntar lite. Allt på skylten. Ah, men för fan, kommer den jäveln igen? Ah, jag klarar mig då. Jag ger fan upp. Nej, Tim! Sist. Fuck you! Du har precis spanat om. Du, Carl! Du borde passa dig. Jag är bara less på att mäta den där jävla konen. What the fuck? Jag flög upp i luften där, Danny. Jesus Christ. Hey! Oh, där kom han in och rensade upp. Carl! Så jävla hela bandola. Rök alla på den. Oh my god, här kommer han! Jag kan lända, jag kan lända. Nej, Timpo. Men du är så långt nej, fram nej, här, nej, nej, jag är så död nu. Du får lugna dig, ditt jävla bajs. Nej, nej, men snälla, ha fart! Ja! Alltså, Albert, varför hade du inte mer fart så jag kunde ställa mig under din bil bara? Niklas, ut och kör! Vilket as du är! Nej, Albert, din jävla... Alltså, vad fan! Kör för mig, please, please! Albert! Ja, men Tim, ditt äckel på samma ställe igen. Herregud. Låt mig bara komma förbi. Jag vill bara förbi. Jag vill bara förbi, Danny. Jag vill bara förbi. Jävla Ahmobaye. Har du förbi? Nej, nu kommer det värsta. Nu kommer det värsta kräket av dem alla. Var det nära? Nej, vänta, det var inte Albert. Det är inte Albert. Det kan gå. Nej. Det var jag. Nej. Nej. Jag vill inte. Jag vill inte ner. Jag vill inte ner. Ska ner. Jag vill inte! Nej, måste! Nej, de är redo! Nej, grabbar! Man ska aldrig tvinga till sig en avsugning, Koffe. Nej, Danny! Ja, men vad fan? Danny! Det är polisen! Stanna bilen! Hej då, Albert! Hej! Men Carl! Abbar, det kan man bara lita på. Vilken jävla kille. In kan man inte lita på. Du klarar inte det! Du har snötkedjor, Abba. Men jag kommer inte klara mig i länge till er, för nu kommer... Det är äckligt beteende. Jaja. Tack. Hej då, Niklas. Jävlar. Ett du förbi Albert, Niklas. Nej, ja. Men Snuffy, varför är du så arg? Jag var alldeles för taggad när jag såg Albert, så jag rök på den här jävla... Snuffy! Fattar du le? Nej, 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 nej! Snuffy! Klarar du det här bara? Fuck you, Albert. Niklas. Klarar du det där? Ja, ja. Ja, ja. Hej då. Ja, ja. Ja, ja, du är. Det är likt Albert. Ja, nej! Ja, ja. Ja, det är jag. Ja, alltså, ja. Upp mig till Valhalla. Åh, oh, jävlar du! Åh, alltså, oh, helvete! Oh. Vänta! Åh, oh, oh, kom igen! Kom igen! Skicka kom igen! Åh, oh, så här långt jag aldrig kommit! Åh, oh, så här långt jag aldrig kommit! Hur långt du ropar du? Kom igen! Ja.
Hur många meter? Kom igen! Ambulans! Ja, men jag ville bara en sista. Ja, men... Ska jag hämta döringar? Du, Koffe, vill du ta kampen här? Nej, det vill jag inte. Nej, det var dumt gjort. Okay. Polis och ambulans crew. Så den här ambulansföraren skapar fler offer än vad han räddar. Niklas, jag ska rädda dig ur på en hjärtattack. Men vad fan var det? Tre som bara... Kom igen Niklas, utryckning. Tryck på tutan en gång. Jag har redan gjort det. Åh nej, det här är inte bra. Jag vände mig och skicka iväg med den jävla... Men du! Okej, jag får rädda honom. Han har fått problem. Syster? Bästa. Hej, Mr. Soul, syster. Alltså, om man stannar upp med den här jävla... Vet du vad din bil är platt, Tim? Fuck! Men han kör kanske den platta bilen, eller? Ja, ah, men... Oh. Alltså, jag kommer inte ihåg sist jag ser Habbe. Yes. Oh, ja. Tillbaks nej. På denna jävla bilen igen. Yes. Nej, Carl! Carl! Alltså, missar jag. Alltså, den jävla bilen alltså. Habbe är på sista. Varning, varning. Habbe är på sista. Det är Theo! Theo! Fan! Åh, nej. Jag är pissnödig. Har du inte en ölbok du kan pissa i, Tim? Jag får göra det nu. Ja då! Bronspengen! Du kommer inte komma över, Theo. Luta dig knabba själv först. Theo! Det jävla finta! Känn dig äg, din nolla! Har du helt bra på ambulansen, Theo? Nej, det lilla hår! Det var det sista. Ja, jag var för att vi skulle in i mål. Nej! Fan vad nice, kör som Fiddy. Ja då! Fiddy. Det skulle nå, kom igen. Oh my god! Låg ju till och med på fjärde plats. 26 minuter. Fy fan.